arena och lite gott och blandat. OC, alltså du får fan inte bokstavera för du kommer bokstavera, Och eller du kommer... nej, allting ska vara gott med två C som det OCH. ska. Go. Sen. Arena och gott. Vänta, jag ska bara ta den här kistan, så ska jag bara gå, så måste jag springa lite. Jag ska bara sätta på outrun och springa in i zonen bara. Så Så, nu mycket har kan. jag, nu är jag inne på den. Det är fan två tittare redan. Vem är den där? Nix. Och du, jag vet inte, men... men... alltså, det spelas upp igen. En bra mic jag har. Eller det låter ganska bra tycker jag. Vad gör du? Vad springer in? Man ser inte när alltså för dig. Ja, men du får vänta. Du får vänta. Så, nej, man har tre. Jag har tre tittare. Man ser inte. Ja, tjena. Trevligt att du är ny. Nu ska jag avprenumerera så ska jag prenumerera en set. Nej, men det funkar inte när man gör så. Då är det en prenumerera. Men det är någonting, jag vet inte riktigt om det, jag vet inte varför det funkar, varför det inte funkar, men man gör det. Får du mindre peng eller får du mer peng eller mindre FPS nu? Jag får mer ping och mindre FPS på grund av att vi gör så här. Men jag får betydligt mindre ping och mer FPS när vi gör så här på det här sättet. För jag brukar ligga på 60, max på 60 ungefär. 60-70. Nu ligger jag liksom på... En massa Discord. Ja. Men det är när man streamar på Discord. Alltså det är ju totalt jävla fack. Inte ens fuckar upp alltså. Krävande. Ja, jag vet. Gör ni. Ja, nice. Trevligt att du är ny. Borde skaffa en till skärm. Ska jag skriva nå? Ska jag skriva? Let's get the W. Vänta, kör du med stretch? Simon. Nej, det gör jag inte. Jag försöker bala upp till topp 25. Hur många rekordmän ser du inte? Du ser inte. 32. Oh my god, 32. Okej, okay, jag måste köra ett game till för jag måste verkligen komma upp till den division. Det är, alltså det är primo 1 alltså. Tänk så får du en... Jag kommer få det nästa match i såna fall. Men jag behöver, jag hade lite, eftersom jag var tvungen att fixa det så hade jag inte den bästa looten eller någonting. Jag är invite, joina mig alldeles strax. Om du har mig, joina mig alldeles strax. Glöm inte att prenumerera på mig.
Nu kan du joina Kasper. Nu kan du göra någon där med. Nu. Kasper, kollar upp i vänstra hörnet så kan du se en sak där, hur många som tittar. Det ser jag. Så det har lyckats komma in, men allting annat fuckar ju upp bara. Funkade den första gången va? Vilken? Den Youtube visar den. Ja, den funkar. Nej, men jag vet inte. Jag vet inte om den funkar eller inte. Det känns som att den borde funka i alla fall. Ja. Alltså, det kanske är fall, jag vet, det kanske inte funkar om man redan har prenumererat, men jag vet inte riktigt hur det är med det. Nej, jag tror inte det. Alltså, det känns som att man borde ändå kunna göra det flera gånger om, men jag vet inte det, jag kan inte ha fel. Alltså, vad fan ska jag contesta folk där jag ska landa? Stoppa landing där, please. Eller vi landar bara där. Kan inte du ha main på, vad är det, Slurpy eller det? Slurpy finns ju. Det går in på kart. Jättesnabbt. Typ det är skit. Det är Steam Stacks. Jo, när jag kör trios. Bäst tillbaka när jag börjar med. Lyd. Så nu väntar du till topp 25 och sen pushar du eller? Eller snipar någon innan. Jag snipar här. Så jag kommer inte pusha så mycket. Så som jag brukar. Här landar jag. Ingen contest eller någonting. Bara loota. Det här är mitt alltså main ställe när jag kör solo. Men eftersom det tog lite tid sen inte, så vet jag exakt var man går. Kasper, du kan prova swisha, lägga swishen på en krona. Jag tror att det är någonting som ska... Nej, just det, det är bara för att man via chatten betalar. Ja. Men sen lägger jag in så här, jag kan lägga in... jag får mig... Just det, jo, jag kan lägga in top donation sen. Så kommer det synas där hela tiden. Varje gång för veckopeng ska donera till det. Du håller en krona du kan ladda och ner. Eller två, eller tre. Ja, men det är på pappas kreditkort. Vadå med för sush? Sush? Men vadå, ska jag... Ja. Ja, det är sush. Inte betala. Det är sush. Är det? Ja, det står ju, vet du, chatten där. Det finns det sush. Men det är inte det. Ja, men jag tror att det är... Vart fan donerar jag det? Men nej, men du går in på Swish. Så skriver på du mobilen? In, ja. Det är bara att man skriver in koden bara. Eller numret. Som står. Vad fan? Du ser hela numret som står i chatten eller? Mm. Gör du inte det? Hallå, ser du numret eller inte? Ja, jag ser. Big eller, hallå, ska man ta en big eller ska man ta, vad heter det, 10 bandage, vad tycker du? En big eller 10 bandage? Jag kastar upp den för berget. Jag ska bara dra in i cirkeln, ska jag se på. Okej, men vi ska kolla nu då. Du ser i chatten väl vad det är för nummer.
Jag ska bara... Ska jag verifiera din betalning? Nu är det så kött. Ja. En krona, ser man här. Men det står ju inte att jag ser kött. Nej, men jag måste lägga in det. Vad fan skulle jag swisha då? Jo, för då kommer det stå där tills någon annan swishar högre. Kom och... Tjagsplash, gud. Jag ska bara gå in i Zoom och sätta mig, kan fixa det. Om du vill. Jag vill att statis... Ja, gör det. Statis... Man kan ju dra en hundring. Det här var... Åh, swish. Någon swishar med. När du kommer swishar du bensin, va? När vi ska ut och köra sen när du kommer hem. När du kommer hem. Vänta, vadå? Swishar du bensin sen i sommar? Ja, lätt. Så kan vi vara ute och köra hur länge du vill. Vad ska jag ta? Jag droppar dem. För minis. Betalar all bensin för dig. What the fuck? Hur mycket kistor är det inte? Vänta, hur många kistor är det i det här huset? 1, 2, 3 kvar. Det är 3 stycken kvar och du öppnar 2 så det är 5 kistor i ett. Det här är nog det sjukaste huset. Här har jag hittat min nya landingspot. Hur fan ska man hitta alla kistor? Ah, där är man. Det här är nog mitt nya landingspot. Alltså, oh my god. Det är så jävla många. 2 kistor. Det är 2 kistor kvar, vet du. Nej, men vad fan, det är ju som delay så att man... Kan jag få komma in i cirkeln utan att fightas eller? Det, ska det alltid vara såna visar varenda gång jag ska köra? För helvete! Och jävlar vad kister, det är 6 kister på mindre än 100 meter. Oh my god. Du skulle se jävla hårt pusha. Okej, Belma. Fuck you. Just kill that fucking count. Oh my god. Okej, jag ska fixa det nu. Visa historik. Ska jag lägga in dig nu eller? Ska se hur mycket jag lägger in dig. Ej, vi kör du nu då. Solid. Typ. Men vänta. Japp, det är det. Oh, en krona. Tackar. Ska jag bara lägga in dig? Se om det går. Se, chat. Nej, egentligen. Du. Kör med det här ljudet. Ta ner ett finger. Mehmet Reigns vill ha Gamer the Chunky but Fortnite. Sen season 3. Tack, jag har varit fast sen dess. Ta ner ett finger om du kört 360 no-scope på Keyboard Fortnite på förra. En sniper. Tack. Alltså fett. Man bolt. Ta ner ett finger om du dödats på förra. Zombies på förra. Finns inte längre men är det fanns. Tack. Jag var så fucking kung på döda zombies. Ta ner ett finger. Döda zombies på förra. Jävla skön alltså.
Anton Lindström, min fucking broder. Alla som kollar liven, in och följ Anton. In och följ Anton. Inifrån fucking Anton Lindberg. Shit, vad nice. Jag ska försöka köra, ge mig en match till, så ska vi se. Du det syns. Nej, det syns. Fan också, det syns inte. Okej. Du kunde vänta typ 10 sekunder bara. What the fuck? Alltså vad fan är det med mig? Jag kan inte få pointsen. Jag behöver verkligen få dem. Jag behöver verkligen se om det kan gå nu. Jag ska bara köra safe. Om jag får över. Om jag har mindre än 100 points kvar efter. Om jag har mindre 60 points efter den här matchen. Då måste jag köra klart. Om jag dör nu så kommer jag bara kan visa. Okej, vart ska jag landa Kasper? Vart ska jag landa? Chatten bestämmer var jag ska landa. Var ska jag landa Kasper? Nej bror. Var ska jag landa? Du bestämmer. Nej, inte så push it. Inte push it. Okej. Hej, vänta, jag vet exakt. Jag vill landa i samma hus. Du vet, där det fanns 5 kistor. Oh nej, landade jag så. Landade jag så. Är du seriös? Nej, det tänker jag inte. Nu ska vi se, nu ska jag landa i huset med 5 kistor alltså. What the fuck alltså. Sluta landa här hos mig. Jag måste få köra en match där jag får köra själv. Alltså jävlar. Ja, nu kör vi eller? Nej, alltså jag vill bara köra. Alltså, vi kör creative field då. I såna fall, en stund. Om du är okej för det. Nu kör vi. Tagga dö. När det går bra för mig att gå in i en arena. När det går börjar gå bra för oss, då går jag in i arena igen. Okej? Okay? Kan du också vinna en arena så kan vi försöka, kan jag också starta DC så kan vi prata där för ändå lagga ännu mer för mig. Ta ner ett finger.
Jag tycker som min kombo då i alla fall. Den var ju, den är fan nice alltså. Ta ner ett finger om du iggat någon så skriver VGD på Snap. Haha, många gånger. Vänta, kan du inte säga upp, kan du inte läsa upp den? Vad det tar typ så här. Ta ner ett finger YOLO edition. Okej. Okay. Använd det här ljudet då, om du typ tror att du är YOLO, men du kommer inte vara lika YOLO som mig. Okej. Ta ner ett finger om du plankat på bussen. Ja. Han skojar ju inte. Ta ner ett finger om du iggat någon som skriver VGD på Snap. Ja. Ja då. Ta ner ett finger om du hoppat från femmans trampolin. Ja. Jo tack, det är ungen. Ta ner ett finger om du spelat Forre på kvällen. Till och med till 11 eller 12 eller något. Ja. Ta ner ett finger om du typ kommit en kvart för sent och läraren bara... Varför var... Ja. Tjen. Tyst, så säger man. Hör käften. Nej, hör käften! Tyst! Det är gamet. Det är såhär. Ta ner ett vettere finger, gamer edition. Men ingen är med. Du kommer aldrig vara mer gamer än mig, Kasper. Vi kan bara drömma. Så nu, hallå, Kasper, kan du flytta på dig? Ta ner ett finger. Du dödar 15 stycken med pump. Ja. Faktiskt på en match. Nej. Vi fan kan du boxfight direkt? Ska vi... Jag har inte köpt på ett tag heller. Spraya kök. Och jag träffar en 180 och... Eller nej, 170 och så pickaxe jag en 20. Ja, jag dog. Jag går och dricker någonting. Va? Alltså kolla, jag väl, efter en, kolla, jag måste köra edit course, köra fem stycken av sån här, så kanske jag kan komma topp fem typ. Så jag måste köra det här igen för att komma topp fem igen, alltså det är jävla bullshit för mig, för jag är så jävla otur när jag kör. I shaved my eyebrows, what did you do that? I don't know. Klockan ens nu. 11. Den är 11. Just det, var som en donation. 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 Tio. Don... Andra. Top donation. En krona. Det är en krona faktiskt. Tänk så du boxar ett alla Mella. Gånger utom... Nej, inte... Jarro. Vi teamar, eller? Men jag vet inte vad du är, så att... Jag kommer bygga upp... Jag kommer börja cracka 19s i metall. Okej, jag ser dig, jag ser dig. Ser du mig, eller? Jag är en fucking AK. Varför suger jag på det här spelet?
Alltså, oh my... Låg du? Nej, jag har 150 HP. Bygger du fortfarande metall? Är du inboxad i metall? Jag ser det, jag ser det. Ska jag komma till dig? Jag är på low ground. Mm, jag vet. Vilken kille? Det är en kille på mig. Jag kommer dra, jag kommer dra så fort jag kan. Jag vet vart du är. Stanna där du är. Jag skjuter med AK på dig nu. Ja. Har du en bil? Är det du som är på vägen? Nej. Ja, det är jag. Alltså, jag har en blå AK, blå pump. Har du en big eller något? Nej, alltså jag har 116 HP och inget. Akta. När kommer bygget nu? Har du launchpad då? Nej. Nej, det är en kille där. Nej, det finns launchpad här. Ja, just det. Oh, jag har 20 HP. Nej, vart drog du? Okej, jag är över dig. Hörru. Jag hugger. Oh, det där var så jävla nära på att jag råkade skjuta. Kan du ha ditt upp den? Där. Åh nej, sorry. Kolla, kom här och sen så. Och alltså du står prick i mitt framför mig. Så det är jävligt okay, att skjuta där. Jag är jävligt rätt att börja. Lätt att börja skjuta. Jag är död. Låt mig döda dig då, i så fall som du... Mm. Just det, vet du? Alltså jag glömmer... Men kom inte in i min bostad. Nej, jag är precis bredvid. Fem HP kvar. Okej, får jag döda dig då? När står... Nej. Får jag döda dig så att inte stormen dör dig? Snälla. Nej, jag vill. Om när du... Nu! Försök. Nu! Nej. Jag måste. Det var bättre än att vi får lite extra. Ja. Du kommer ju inte vinna om det blir heal off direkt. Nej, du har förlorat. Ja, jag ligger på 19 points bara. Okej, okay, jag behöver upp. Om ja, 40 om 30 FPS. Aj. Jag har 0 points, är du? Nej, det har du inte. Det är säkert något. Jag såg inte så mycket points här. Hur ser man ens det? Hur ser det på sidan? Jo, jag har 0 points. Nej, du har 9. Nej, jag har 0. Jag vet inte var du är. Jag vågar inte chans om du tror inte. Alltså det är två stycken på mig, det här spelet suger på riktigt ans. När det kommer en framifrån, okej, nu har jag 5 poäng. Nej, då har du inte, dum jag. Jo, det står ju att jag har 5 poäng. Och så plats 12. Jo. De där två timmar, jag lovar det, de kommer alltid en framför en bak. De gjorde det för mig. Den där snubben är ganska bra. Alltså snart startar jag dosan. Det är helt. Jag tar startar jag dosan. Så ska jag klappa dem på dosan eller? Jag kör dosa. Snubben träffar 170.
Han dör. Nöpp. Och så dör han nu som sämst. Oh my god. Okej, då är det... Okej, kom ihåg, kör på kontroll, eller på... cranka först, cranka. Vart är du? Cranka du eller? Alltså, kuk, jag blir sniperad. Jag bara 100 HP och jag kommer inte få mer skill. Det spelet suger. Lämnade du? Lämnade du? Tänkte väl. Jag blev shitton. Jag har 3 poäng. Jag har 3 poäng. Jag har inte fått den där killen. Den här killen lever. Då kommer man döda många. Får ta in på det där dosa. Han är död, alltså. Rip han. Oj, han kör på kontroll. Sådan, det var varje skott. Nej, jag ska inte säga att man kör på kontroll bara för man träffar. Ja, mobil, alltså, kom ihåg, cranka nu, eller? Betal. Jag säger det, jag kommer mot dig. Du ser mig. Jag kommer upp till dig bara. Du ser en kille pushar dig nu. Vart är han ens där? Han vann förra. Jag träffade 126. Nu kommer Simon och tar mitt kill. Spraya. Nej, vad gör du?
Vart är han? Jag tror jag tappar bort dig. Jag kommer, det här är jag, det här är jag. Där, han är död. Oj, för jag kom inte upp där. Och varför fick jag så... Är det någon på dig? Jag kommer dö. Jag träffar en 100. Alltså han suger. Det var den där snubben jag träffade 120 förut. Den där killen är skitbra. Vi kör igen. Köp PS, du vet när PS4 Asmo. Där du kan ändra, alltså du kan, det är en PS4 dosa, men du kan ändra joysticken om du vill ha joysticken som Xbox eller PS4, du vet. Som Savage kör. Kom till mig. Stå vid mig, bredvid mig, åt vänster. Bredvid mig, åt vänster, där. Jag vet att han skulle göra åt vänster. Jag hoppas också på det. Fuck. Okej, jag kör metall, cranky metall igen. Jag är low, jag är på en bergskant. Ah, ja. Okej. Okay. Ja, han är längst över. Han kommer döda mig. Hade jag haft pump så hade jag dödat honom. Så han var ganska bra faktiskt. Jag hade en blå pump. Ganska, ja, oh, exakt. Jag tänkte precis att han lämnar den där helt öppen.
Kan det bli heal off? Tror han kan vinna heal offen? Okej, eller? Nice. Jag rök för 5. Nej, lite mer. Mm. 2. 0. Det står att jag är 0. Alltså jag har bara blå vapen. Okej, metall eller? Okej, ja, träffade en kille som pushade dig 32, gått ner den. Nice. Men det är jag. Ja, jag ska bara komma in, få en bättre shotgun i alla fall. Nej. Och just det. Där fanns 24 som satt på som sitter på tegel. Och kom ihåg att det är en kille där också. Nej. Jag vet inte vart du är här längre. Alltså. Jag är vid dig. Oh my god, jag dubbeldinkade precis med famsen. Look, kan jag få den här väggen ifall jag behöver dra in till dig? Jag bara... Vad gör du? Fyra. Nej. Dodo. Och den killen utanför mig. Vad tur du har. Nice. Hör, du behöver inte bygga över mig. Jag kommer fan dö. Och det är heal off. När tar man då när man har 10 HP typ? Jag kommer dig. Ja, jag tog livet av mig. Jag tog livet av mig. Aj, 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 aj. Jag klämde mitt finger. Va? Det är skitmånga som bygger. Det är skitmånga som bygger metall. Okej, jag ser det. Nej, det är inte du.
Jag vet. Alltså jävla bullshit. 91. 9 HP. Jag har 8 points då, rätt jag. Jag måste göra mer än 8. Det fanns 22 nyss. Åh, jävlar vad han löser honom. Jaha, jag har 8 då. Det var sjukt. Alltså, då gick jag nyss back. 12 points. Nej, jag har 30 points. Jag ligger fan femma. Oh, jag med. Boxfight. Det måste ju bli boxfight. Yes, okej, jag måste hitta dig. Bygg ett tegel. Nej, det går inte. Jag är död. Alltså den där killen, han träffade varje skott hos. Den där snubben, han träffade varje skott hos på mig. Inte den där. Okej, okay, nice. Ta in i mig, jag går för hiluft nu då. Oh, jävlar, jag var fan inte ens beredd på att jag skulle vara där. Nej. Jag säger det, han träffar fan varje skott. Men han träffar ju varje skott. På mig gjorde det. Jävlar. Han kommer ju vinna Hiloffen så jävla lätt. Eller... Ja, det hade han. Han hade det. Men där. Jag kommer dö nu alltså från span. Okej, jag dödade henne. Okay.
kille som jag dödade förra matchen söker revenge. Åh, mitt med. Alltså, oh my god. Jag missade 7 skott på pump. Missade jag. I rad. Jag måste byta tillbaka till den gamla sensen. Till 12 igen. Den där killen kommer ju vinna. Hoppas det blir heal-off. Snälla säg att det blir heal-off. Jepp, han har vunnit. Han har... Just nu så har han 250 HP. Det var inte svårt. Fan. Tre points mer fick du mig. Okej, nu kör vi då. Men jag fick världens sämsta vapen, bara så du vet. Så jag förväntar inte något från mig. Jag tror jag ser det, jag kommer till. Blir du skjuten på din vägg nu? Och så landar en snubbe på mig. Nej, det gjorde inte han. Drog bredvid mig. Jag kommer till. Vi måste nog rotate. Precis när jag kom upp måste vi rotate. Jag träffar en 23 vit. Alltså.
Alltså 34 white. White. Nu träffar jag 64, 51. Oh my god. Han har så mycket heals. Jag vet inte ens vart du är längre. Vet du? Okej, nu är jag med dig. Okej, bra spel. Du kommer ta jättemycket fall. Jag tog det i alla fall. Nej! Ja, men jag vet. Du kan ju säga vart du är. Men sorry. Du vet, det taggade fem personer, taggade jag på vita. Och ingen av dem dog. Jag har noll. Jag skulle haft fem. Det här kostar 2K, vilket jag är ganska bra i. Hoppa ner i vattnet nu då. Snälla säg att han hoppar ner i vattnet. Oh, nej. Vadå då? Nej, han kör inte alls på kontroll. Nej, för på kontroll kan man inte byta medan man har... Det är öppet, eller så här grejen öppet. Han hade först heavy och sen på fick en pump med en switch mode. Nej. Okay. Ja, jag kör metall igen. Jag är på bergsk, alltså upp för en berg, så bergskant typ. Jag hör något. Så bygger man metall igen. Jag vet inte om det är du. Nej, det är inte du. Jag kommer dö. Ska vi lämna eller? Han kan nog vinna healoffen också. Ja, vad är det? Ja, ja, förlåt då. Hur fan vet du ens att han kör på kontroll? Ja, men vadå? Så...
Så man kan inte ha bra i. Okay, let's go. Nu måste det vara boxfight. Fan, det är inte box. Jo. Dog det. Jävlar vad bra den där killen var. Sina vad? På mobilen? Jag vet inte vad det är på dator. Jag vet på hur man gör på mobilen. Man håller in sig själv. Nej, jag hittar inte dig. Jag lämnar. Jag orkar inte spela det spelet. Hej då. Vi ses imorgon. Eller nå. Vänta. Låt dem här. Det var nice. Ja. Ускорка в них.
Bambina, bambina, bambina. A baila, baila, una laus. Johan är med då? Jag är på 86. Hallå, vilken division är du i på 86? Det är mycket jättelag. Thank you.
lämnade häxklan. Eller gex. Ah! Gexklan. Varför lämnade du sexklan? Ja, det är lite stream. Glömmer redan. Mitt spelkamp! Filip är toppen, Filip är toppen. Filip är toppen, Erik! Alla killar, jag tror jag kommer stänga av nu. Ja, min FPS vet inte vad som händer. Du vet när jag taggade dig där. När jag sköt Erik när han var AFK. Jag taggade både Damon och Erik och ja, mitt spel typ. Basically kanske. Kunde om Damon. Men vad fan då? Ja. Ska du stänga av? Varför då? Du sa att du skulle stänga. Ja. Ja, men om det slutar, om det kanske är en gång till så... Så ja. Nej, så kör jag inte en gång till att göra. Har du sett mina turtles? Ja, det är Filip. Kör du till hela mappen ju. Jag får göra för Milo. Men det har vi ju fått. Jag tror att vi var fel när vi turtlar. Det är bara nej, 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 nej. På vägen måste man bara edita döda. Hallå, jo, då gick den då i strong. Hallå, det där var ingen dörr. Ja, det där var ingen dörr. Hallå, man måste få bara lite dörr då. Mm, okej. Okay. Nej, nej, nej. Kränker dörrar. Motherfucking dick. Jag tror jag kan stänga av. Ja, det är mitt. Jag kommer sen, boys. Jag kommer ses imorgon. Milo? Vänta. Hallå, ska vi köra ett skämt på 30 sek? Vad kallar man trepucklad kamel? Potatis. Bungola! Oh.
Hallå? Ja du, det var inte jag som kickade, det var han som skrev militär. Det var Milo. Vilken division är det? Ja, vill du köra? Vi får upp jättemycket värden då. Nej, jag har inte det. Jag vet, det är fett kul att köra på konsol. Det är nice med en massiv. Hallå, vänta, på ett sek. Är du med en klan? Eller får jag äta LOL-klan? Kom snart till vi landar slut. Va? Vad sa du? Hallå? Hallå? Ja. Ja. Fem. Up.
Jag äter bara snabbt dörrar och fönster. Ja. Jag vill visa dig lite i ditt sen. Okej. Men får jag visa lite min, om mina edits säger, så säger de om det är bra eller dåligt. Ja. Okej. Då tar jag sig bravid. Dött. Nu får jag tro. Rare. Kiss. Okej. Okay. Ska jag ta chans eller köra själv eller ska jag komma till dig när jag har lutat? Land eller Falk? Nej. Inte vad jag sa i alla fall. Bra. Jag har 4 chans splashes och 1 mini. Det är ju. Hallå, kommer det blir endgame tror du, Bysäck? Det blir alltid det, men... Erik, du är väl 6 eller? Det är 30 sekunder. Jag tänkte väl det. Ja, jag har ingen shotgun heller. Ja. Ja, jag har bara en burst penalty och det är man, hör du också det där pipjöret? Ja. Ja, jag följer ner, mute det där i slutet. Va? Jag mute det där snabbt och sen avmuta och så...